får se om hon orkar det vägen ut. Hon har tagit ett par sekunder nu på Björgen. Och Kyllönen, nästa finländska som också haft en väldigt fin säsong. Ett par pallplatser har det blivit på Kanada-turnén under december månad. Och längre bak har vi sett att Anna Haag är på 15:e plats. Hon har alltså hållit det hon hade från start då, eftersom Kowalczyk aldrig ställde upp. Och Emma Wikén 21:a där. Men det är många tillsammans. På första varvet så här långt då, så är det Johaug som åkt fortast. Charlotte är 2 sekunder efter henne och sen är det Björgen som är några sekunder till efter och Weng. Ja, nu går det lite trögare för Charlotte. Det är en jobbig backe där som hon var på toppen av. Nu går de ner i en utförkörning här och sen så blir den där långa, inte alls särskilt branta, men långa ihållande stigningen som vi såg igår gav stort utslag där man kunde spräcka fältet. Här hade det vuxit till 11 sekunder mellan Johaug och Kalla. Johaug går lite fortare uppför och Charlotte har tendensen tidigare att kunna ta lite grann utför. Ligga på fyrans växel. Ja, det händer inte så mycket mellan de här två, men trenden just nu är att gapet växer lite grann. Marit Björgen ligger ju bara sexa i sammandraget i världskuppen. Det kan ju låta lite förvånande med tanke på hur dominant hon har varit när hon har tävlat i vinter, men det beror ju på att hon har avstått många tävlingar, och framförallt så tvingades hon ju att avstå Tour de Ski för hon fick hjärtproblem precis inför det, och man tog det säkra före det osäkra och drog tillbaka henne från touren. Och där är det ju så många världskupppoäng som står på spel, så är man inte med i Tour de Ski då är man nästan chanslös att vinna världskuppen. Ja, så är det ju, och sen har hon också dessutom ytterligare haft några perioder där hon inte har tävlat, så att det sammantaget har gjort att Kowalczyk är överlägsen i världskuppen totalt, men där ändå Marit Björgen är den starkaste skidåkerskan i vinter. 4 guld och 1 silver i VM alltså, och tittar vi på internationella tävlingar i vinter för Marit Björgens del, världskupp och VM, som aldrig varit sämre än 2. Nej, det är helt fantastiskt. Det är så överlägset som man knappt tror det är sant. Hon är i fantastiskt slag. Ja, i norska mästerskapen i sprinten hon blev 3. Jag tror nästan det är den enda gången hon inte har varit. Ja, och då var hon ju, tror jag, inte riktigt supermotiverad, för då var hon nog in i en träningsperiod fram emot VM. 11 sekunder, eller 10,9 om vi ska vara exakta, mellan Johaug och Kalla. Avståndet håller sig nästan på sekunden från en mellantid till en annan här. Ändå så tar ju Kalla på Björgen. Hon gör ju det här väldigt bra, men det är Johaug som går så ursinnigt fort. Niskanen hänger med Weng i de här stigningarna som har varit upp från stadion. 1:43, då har Weng tagit 4 sekunder på Björgen. 1 sekund på Charlotte, men ja, totalt sett tappat mot Charlotte. Mm. Tappade ju ganska mycket i början. Och nästa par här är alltså Kyllönen och Jakobsen. Mm. Jakobsen har gått bra från varvning hit upp. 2:13 efter nu, var 2:18 efter där nere, så har alltså tagit 5 sekunder på Björgen. Här kommer Julia Tjekaleva som lok i nästa gäng då.
Snabbast av dem där har kickan Randall åkt. Det har tagit 8 sekunder på Tjekaleva. Det är synd att Anna Hags utgångsläge var lite för många sekunder upp. Annars hade det där varit ett fint tåg att vara i. Men Anna Haag startade ju 16 sekunder efter Randall. Ja, ni ser. Det är ett avstånd mellan Johaug och Kalla som ändå är sånt att Johaug kan ju inte slappna av en sekund. Nej. Och Kalla har definitivt inte givit upp. Hon har ju inte det. Det här är ju ett läge som passar henne alldeles perfekt. Det här med man ser åkaren framför sig. Det är fristil, det är inte så jättelånga backar. Det är alldeles perfekt för henne. Men hon möter kanske den allra bästa tillsammans med Björgen på det här sättet att åka skidor också. Och det gör ju jakten väldigt svår. Men minsta tendens till att hon visar svaghet här, Johaug, då kommer Charlotte upp i ryggen på henne direkt. Men hon visar ingen svaghet. Nej, hon gör inte det. Hon håller trycket uppe på ett väldigt bra sätt. Therese Johaug. Ja, för näst sista gången över hästskon och in för varvning ut på sista rundan nu. Säsongen med att vinna i Gällivare. Sen vann hon den första minitouren, den i Kosamo, där hon var snabbast på varje etapp. Och sen så skulle det då blivit Tour de Ski, men det tvingades hon avstå. Men då vann hon direkt efter Tour de Ski istället i La Clusaz. Och åkte på säsongens första nederlag i sprinten i Davos strax före VM. Sen blev hon också besegrad av Johaug på 10 fritt i VM, och så har det varit 2 andra platser också efter VM för Marit Björgens del. Då ska vi se, då ska vi klocka av dem igen. Johaug har fortsatt att ta på Björgen. 2 sekunder till har hon tagit. Kalla nu 11 sekunder efter. Fortsätter att ta på Björgen men tappar lite på Johaug. Ja. Det var alltså dryga 6 sekunder när de startade för 2 varv sen. Men det är väldigt, väldigt små förändringar, men de har gått i Johaugs favör. Niskanen fortfarande i rygg då på Heidi Weng. De var 1,46 efter Björgen senast. Det har växt. Det betyder att de tappar på Kalla och Johaug. Känslan så här långt är ju att Charlotte gör sitt kanske bästa, med undantag för det där fristilsloppet, jaktstarten under toren, så är det nog det hennes bästa fristilslopp hon bjuder publiken på här i Falun. Men hon möter en ännu vassare motståndare. Väldigt små förändringar. Det som har hänt är att Jakobsen har åkt ifrån Kyllönen, ser ni. På 6:e, 7:e plats. Anna Haag låg 16:e vid förra mellantiden. Där Emma Wikén var 18:e.
Men Haag har åkt fortare än Wikén idag. Anna är tillsammans med Elizabeth Steven och Ishida. Då har Steven åkt i kapp Anna. Hon åkt förbi med Wikén och är i kapp Anna Haag nu. Det betyder att Anna Haag är på 17:e plats just nu. Här är alltså ställningen in i varvningen, den sista varvningen. Och ska någonting hända nu i kampen mellan Johaug och Kalla, så ska vi väl se det i så fall vid nästa mellantid. Håller lite tid på de som åker längre ner i fältet här, men det är ingen som är i närheten av att åka lika fort som Johaug och Kalla gör. De två är definitivt snabbast idag. Och här kommer de, och det ser ju oförändrat ut. Det ser inte ut som om